Svenska med Victoria. Hejsan! Idag kommer jag berätta om när jag var handmodell. Så när jag gick på universitetet, när jag pluggade i Uppsala, då var det en tjej i min klass som sa att hon hade en bekant som behövde en handmodell. Den här bekanta, den här personen som min klasskamrat känner, behövde en handmodell för en tävling. Den här kvinnan jobbar med naglar, med att måla naglar, med att sätta på akrylnaglar. Så hon behövde en bra handmodell med fina händer och långa fina naglar. Och Victoria kände att det här är ett jobb för mig. På den tiden så hade jag långa naglar. Nu spelar jag fiol och därför måste jag tyvärr ha korta naglar. Det är svårt att spela instrument med långa naglar. Så därför är de korta. I alla fall. Jag skrev till den här kvinnan att jag är intresserad. Och hon gillade mina händer. Hon godkände dem. Hon tyckte att de var tillräckligt bra. Så vi möttes upp i en annan stad där tävlingen skulle vara. Och tävlingen var att måla naglarna. Att måla dem så fint som möjligt. Och sen så fanns det olika kategorier man kunde vinna. Så vi möttes upp, som sagt, i en annan stad. Vi träffades i en annan stad. Och hon tittade på mina händer. Och vi bodde på hotell tillsammans. Vi bodde i samma rum. Och vi sov i samma säng. För det fanns bara en stor dubbelsäng. Så, ja, spelar roll. Men på kvällen ville hon liksom gå ut och festa. Och jag var bara, nej. Nej tack. Jag känner inte dig. Men som tur var gav hon upp och vi gick tillbaka till vår dubbelsäng. Och dagen efter var tävlingen. Det gick så där. Det var någonting fel med hennes nagellack, så det blev inte bra. Det hade aldrig varit något problem förut. Men idag på tävlingen, självklart, så slutade det fungera. Eller ja, det blev inget bra. Så vi vann inte tävlingen. Men jag fick 2 nagellack i present. Och efter tävlingen så fixade hon till mina naglar.
Och jag fick välja om jag ville ha fransk manikyr eller lösnaglar. Så jag valde lösnaglar. Och det är första och enda gången någon har satt på akrylnaglar på mig. Så det var kul. Det var en kul grej att, ja, min korta men roliga karriär som handmodell. Och det var allt för denna gång. Tack för idag och vi hörs nästa vecka. Ciao! Victoria.